Det här är Rapport ikväll. Nya krav på covid-tester för inresande till Sverige, men kontrollen tycks bristfällig. Es hat uns keiner nach dem Test gefragt, nicht in Hamburg am Flughafen und hier auch nicht. Also ich glaube, wir brauchten ihn nicht wirklich. Rysslands äldsta och viktigaste människorättsorganisation stängdes av en domstol idag. Russia is moving from the authoritarian Putin system to some kind of postmodern totalitarian system. Svenskt forskningsprojekt ska virussäkra framtidens hus. De som vistas i byggnaderna mår bättre. Vi kan vistas i byggnaderna även under kommande pandemier. Välkomna till Rapport. Med anledning av den ökande smittspridningen ändras kraven för utländska medborgare som ska resa in i Sverige. Från och med idag måste ett negativt covid-test visas upp vid gränsen, men kontrollen förefaller bristfällig. I had a negative test, yeah, and I needed to do it before coming here, and I probably will need to do it before arrival back to Doha, Qatar. So, wherever you go, you have to do minimum 2 tests. Alina Pylypenko passerade gränskontrollen den här gången, men är inte ensam om att behöva visa upp ett negativt covid-test. För från och med idag slopas kravet på vaccinationsbevis. Och istället gäller negativt covid-test för utländska medborgare över 12 år och som inte bor i Sverige. Testet ska vara max 48 timmar gammalt och giltigt är ett antigentest eller PCR-test. Ja, i samband med gränskontrollen så uppvisar de ett PCR-intyg. Och är det negativt och det är inte äldre än 48 timmar så kommer de släppas in. Har man inte ett giltigt sådant så kommer man bli intervjuad kring varför och omständigheterna kring detta. Och skulle det vara så att man inte uppfyller inresevillkoren så kommer man att nekas inresa. För gränspolisen innebär det en ökad arbetsbelastning. Men när SVT besöker Arlanda flygplats är det flera EU-medborgare som trots kravet inte frågats om varken PCR eller vaccinationsbevis. Es hat uns keiner nach dem Test gefragt, nicht in Hamburg am Flughafen und hier auch nicht. Also ich glaube, wir brauchten ihn nicht wirklich, aber med dagens resurser har polisen inte kunnat kontrollera allas tester utan prioriterat inresande från utanför EU. Det brukar vara så de första 2 dagarna när vi inför nya regler att det brukar vara ett ökat tryck. Och alla har inte godkänts inresa. Under dagen har utländska medborgare utvisats på Arlanda, vid Öresundsbron, vid färjeläget i Helsingör och i Värmland där bilister tvingats vända tillbaka till Norge. Världshälsoorganisationen WHO varnade idag för att den nya omikronvarianten kan få stora konsekvenser för sjukvården runt om i världen. Här i Sverige har antalet svårt covid-sjuka i behov av intensivvård fortsatt att stiga under julveckan. Nu är över 100 personer med covid inlagda för intensivvård, vilket är den högsta siffran sedan mitten av juni. När pandemin slog till våren 2020, då var beredskapen i landets kommuner mycket dålig. Men idag menar en majoritet av kommunerna att beredskapen numera är god. Detta enligt en enkätundersökning som SVT genomfört. Allting handlar ju om när du väl har facit i hand så är det klart att om man då får backa tillbaka så är det klart att då men det här hade ju varit skönt att ha och de här rutinerna har varit bra på plats då. Men givet så som det blev så gjorde vi ju allt vi kunde för att säkerställa att vi hade tillgång till det som behövdes. Men det som behövdes fanns helt enkelt inte våren 2020 då covid-19 slog till. Vi kommer ihåg bilden av hemmagjord skyddsutrustning av overheadplast till exempel. Och när vi frågar landets kommuner svarar nästan 9 av 10 kommuner att de då inte hade tillräckligt beredskapslager av medicinsk skyddsutrustning för att hantera en pandemi.
Men hur ser det ut nu då? Jo, enligt nästan 9 av 10 kommuner så är beredskapslagren idag tillräckligt stora för att kunna möta en liknande situation som våren 2020. Om det nu idag så att säga, skulle komma en ny pandemi, är ni bättre förberedda för att ta emot en sån då? Ja, det skulle jag säga. Sen är det ju såklart, hur utsträckt blir den då? Är det någonting som pågår i flera år? Hur stort blir det? Men givet att det är den typen av pandemi som vi har idag så skulle jag säga att vi har en väldigt god beredskap för det. Ja, i Nacka och de flesta andra kommuner är man nu trygg med att man har utrustning och god beredskap för en ny pandemi. Men egentligen kan man ju aldrig veta om en viss beredskap är tillräckligt god. En ny pandemi kan ju vara mycket värre eller så kanske den inte blir så farlig. Och det här är ett problem menar man på kommunernas och regionernas intresseorganisation SKR. De tycker att man på nationell nivå måste sätta sig ner och diskutera hur beredskapen ska se ut igen. Och inte bara när det gäller pandemier. Det som är viktigt om man ska sätta en gemensam ambitionsnivå är att vi ska veta vad ska Sverige klara av som nation. Vilken typ av kris ska vi ta sikte på? Med tanke på att det är svårt att veta vad som kan hända nästa gång. Regeringen ger nu Socialstyrelsen i uppdrag att utveckla ett samlat statligt ansvar för försörjningsberedskapen inom hälso- och sjukvårdsområdet vid allvarliga händelser i fredstid samt även i krig. Och från och med idag stänger Finland ner igen med lika hårda restriktioner som i våras. Dessutom har den finländska riksdagen beslutat om vaccinationstvång för personal som jobbar i sjukvården och äldreomsorgen. Jenny Sorti är sköterska på äldreboendet här i Kotka i sydöstra Finland. Dagens beslut innebär att hon och alla andra i Finland som jobbar med sjuka och svaga människor inom social- och hälsovården måste vaccinera sig mot covid-19. No tietysti pakottaminen on aina sanana semmoinen ehkä vähän mikä nostaa niinku kananlihalle ihmisiä, mutta mun mielestä kun miettii missä niinku ammatissa me työskennellään, niin tavallaan me halutaan tietysti suojata sitten näitä heikompia, ketä me hoidetaan. Precis som i Sverige har den här frågan debatterats livligt här i Finland. Men regeringen motiverar beslutet med att man vill skydda svaga och sjuka människor mot covid-19. Enda sättet anser regeringen är att se till att de som jobbar med den här sårbara gruppen är vaccinerade. Minun mielestä se on ihan hyvä asia, että tulisi ja lähinnä sitten se koronapassipuolikin, että sekin sitten tulisi tähän mukaan, että velvoitettaisiin töissä niitä turvallisuutta tois tähän. Drygt 90% av de som jobbar inom sjukvården här i Finland är vaccinerade. Den nya lagen innebär att arbetsgivaren måste ordna andra arbetsuppgifter åt de ovaccinerade. Om inte det är möjligt kan man permittera personen utan lön. Me ollaan tosi onnekkaita siinä, että meidän henkilökunta on ollut tosi aktiivisesti ja hyvin mukana, positiivisella mielellä mukana tässä pandemian torjunnassa. Ja ei ole mitään protesti pakkorokotuksen vastaan. Ei mitään. Meidän koko henkilökunta on rokotettu. I kampen mot coronaviruset har Finland idag också stängt ner landet. Klockan 17 måste barer och restauranger sluta att servera alkohol. Det är nu också stopp för publikevenemang inomhus och för vuxna stängs också idrottslokalerna. Finland har också återinfört gränskontroller och man kommer inte in i Finland utan vaccinationsintyg och ett negativt coronatest. Undantaget är nödvändigt resande i Tornedalen och till Åland. Igår berättade SVT om hur Försvarsmakten gör det svårt att anlägga vindkraft till havs. Men det är inte bara försvaret som pekas ut som ett problem. Flera aktörer menar att tillståndsprocessen i Sverige är allt för krånglig jämfört med den i våra grannländer. Kriegers Flak är en ekonomisk zon belägen i södra Östersjön, cirka 30 km söder om Trelleborg. Zonen delas mellan Sverige, Danmark och Tyskland. På den danska sidan av Kriegers Flak invigdes i september i år Danmarks största havsbaserade vindkraftspark. Vindkraftsparken i den tyska delen öppnade redan 2015. Svenska ägda Vattenfall ansökte om att anlägga en vindkraftpark på den svenska delen år 2004. Men ansökan har överklagats i flera steg och i nuläget är vindkraftparken beräknad att öppna först 2028. Vi vet ju redan idag i och med danska Kriegers Flak och den tyska delen att det är en lämplig plats för havsbaserad vindkraft.
Och det handlar inte enbart om krigers flak. Totalt har Danmark 7 gånger mer vindkraft till havs än vad Sverige har. Och Tyskland nästan 20 gånger mer. Detta trots att landets kust är kortare än Sveriges. Hur kommer det sig att Sverige släpar efter? Ett av de här hindren för en snabb utbyggnad, det är ju tillståndsprocesserna. Vi behöver koordinera dem och de behöver förkortas avsevärt. Det är alltså tillståndsprocessen som pekas ut som boven i dramat. I Sverige är det nämligen upp till aktörerna själva att hitta en plats de tror kan vara lämplig för att sedan undersöka platsen och söka om tillstånd. En process som tar lång tid. Så nu ser vi ju att det är jättemånga som är intressenter och tittar på olika områden. Men det är ju tyvärr så att det kommer nog ta minst 10 år innan de här parkerna är på plats. För det tar väldigt lång tid med processerna. Det är inte öppna famnen för havsbaserad vindkraft. Både Tyskland och Danmark har en annan modell, en så kallad auktionsbaserad, som kortfattat går ut på att man auktionerar ut rättigheten att exklusivt söka tillstånd på en specifik plats, först efter att man kollat att platsen lämpat sig tekniskt för vindkraft, samt att inga andra intressen finns på den platsen. Energiministern skriver i en skriftlig kommentar till SVT att regeringen just nu tittar på sätt att förkorta tillståndsprocessen för vindkraft i havs i Sverige. En domstol i Moskva förbjöd idag människorättsorganisationen Memorial. Memorial kallar domen en slutpunkt för demokratiseringsprocessen som inleddes för 30 år sedan när Sovjetunionen upplöstes. Memorial har enligt domen brutit mot lagen om utländska agenter genom att inte upplysa om att utländska bidrag finansierat verksamheten. Men Memorial, människorättsaktivister och liberala politiker ser förstås domen i ett annat ljus. It is telling to us that Russia is moving from the authoritarian Putin system to some kind of postmodern totalitarian system in Russia, which would be kind of a linkage with the Soviet regime and even partly to the Stalin regime. Och bara under det senaste året har hundratals människorättsaktivister, regimkritiker och journalister gripits. Memorial grundades under Sovjetunionens sista år och har under mer än 3 decennier kartlagt övergreppen under Stalintiden när flera miljoner människor försvann i fängelser och fångläger. Förutom rättvisa åt offren och deras familjer är också avsikten att förhindra att något liknande kan hända igen. Det är nu oklart vad som ska hända med Memorials stora arkiv. Så till USA, där det idag finns omkring 50 000 afghaner som tvingades lämna sitt hemland efter talibanernas maktövertagande. Många flydde den humanitära krisen, men också för att möjligheten till ett normalt liv krympte för vanliga människor. Att inte ens få sjunga blev skäl nog för att fly de nya herrarna. Being from Afghanistan, you always have a lot to worry about. In restara banagde jawa ni kharida. Äntligen kan far och son repetera tillsammans igen. 23-årige Elam kom till New York redan för 5 år sedan då han fick ett unikt musikstipendium. Pappa Ahmad flydde nu under hösten efter direkta hot från talibanerna om att upphöra med sitt skapande. Va ma mislazi bud ke dar yak zindan bashim va kas ke dar zindan bashe hech chiz kana mitane bar jamee khod bar mardom khod. It's really heartbreaking and it's very sad to see 20 years of progress went down in a matter of days. Timmarna tillsammans får det nästan att kännas som förr igen. Men hela tiden följer de nu utvecklingen där hemma och omvärldens försök att genom samtal med talibanerna lindra den humanitära krisen. Man fikar mig genom bara talibaner om man kan att be i schackel, be i vaja, hukumata idamavetan.
به خاطر که اینا اصلا برای حکومت داریش کدام برنامه ندارن. How should the world deal with the Taliban? I think they should have either discussions with them if they can come into a conclusion that everyone is involved and everyone, like the music and the art, can continue. Or somehow, if they don't agree with the cultural activities and with like girls' education, then they should be taken out. Den bitande New York-vinden påminner Ahmad om att han är långt ifrån sitt älskade Kabul, som han saknar varje dag. Och bara när man där är kvar, misle gulljak. این همینجا رو میخواستم نشان بدهیم برد که اولین دفعه دست نیجای اومدی؟ اینجا میفتن کلایت میفتن این اینجا بخلن. آه، اولین دفعه دست کامری نیجای، بی سعی کنن. If it's possible for me, I would definitely want to play even for the Taliban one day, when it's safe and back to normal, because I want to show them the power of music and the beauty of music. Because that's very important for them to understand, and I want to play a Chopin nocturne or something, a really beautiful piece, and ask them like, what is wrong with this music? Why do you guys think that this is not allowed, and what is the reason behind that? Så till Sverige igen. Pensionsbolaget Allras fyra före detta chefer som dömdes i hovrätten i somras till fängelse, skadestånd och näringsförbud kommer inte att få sitt överklagande prövat av Högsta domstolen. Hovrättens dom står alltså fast. En man åtalas för skottlossningen i Flemingsberg i somras då två små barn som var ute och lekte träffades i benen. Den åtalade är i 25-årsåldern och åtalas för grovt vapenbrott, grovt vållande till kroppsskada samt grov misshandel. Dessutom åtalas också tre andra för brott i samband med skjutningen. Skadorna på barnen var inte livshotande. En av kärnkraftsreaktorerna i Forsmark snabbstoppades under natten efter ett signalfel i en av turbinanläggningarna. Reaktorn gick under några timmar ner till 35% kapacitet, men har under dagen nästan återgått till full produktion. Stoppet innebar ingen säkerhetsrisk enligt Forsmarks presschef. Det är ganska ovanligt att vi får såna här del snabbstopp, men det händer. Det har i vilket fall som helst ingen påverkan på säkerheten, utan det handlar om att vi kunnat producera något mindre el än vanligt under en kort period. Sen under dagen har en stegvis uppgång skett. Vi har åtgärdat det här felet och ikväll är vi tillbaka i normal produktion igen på Forsmark 1. Samtidigt har vi haft full produktion på Forsmark 2 och 3, så den här korta nedgången har haft väldigt liten påverkan på elförsörjningen i samhället. Regeringen vill nu skärpa kontrollen av småföretag efter omfattande bedrägerier som begåtts av kriminella. Kontrollen ska öka genom att bland annat återinföra kravet på att en revisor ska granska företagens räkenskaper. Jag har sett att Riksrevisionen och Ekobrottsmyndigheten har slagit larm om detta. Jag har sett de exempel som inte minst SVT har lyft fram i sina granskningar. Jag är beredd att gå vidare med att återinföra den revisionsplikt för de här småbolagen, så att vi får stopp på fusk och fiffel i den här sektorn. SVT har återkommande rapporterat om hur aktiebolag utnyttjas i den kriminella miljön som brottsverktyg. I den så kallade mobilhärvan som SVT kunde berätta om tidigare i år misstänks ett stort antal bolag för att ha lurat till sig flera miljarder kronor i skattemedel genom att bland annat redovisa påhittade siffror. Och enligt Ekobrottsmyndigheten har möjligheten att begå ekobrott ökat sedan revisionsplikten för små företag avskaffades 2010 av den dåvarande alliansregeringen. Inom kriminologin brukar man prata om kapabla väktare. Det är sådana som kan upptäcka brott. Revisorn är en sån och tar man bort den så minskar upptäcktsrisken. Regeringen vill nu tillsätta en utredning om att bland annat återinföra revisionsplikten för små bolag och hoppas på stöd hos arbetsgivarna. Jag utgår ifrån nu att också Svenskt Näringsliv vill göra vad de kan för att se till att stävja den här typen av kriminalitet. Och jag tror det har väldigt stor betydelse hur just arbetsgivarsidan ställer sig här. Men enligt Svensk Näringsliv saknas vetenskapligt stöd som visar att slopad revisionsplikt kan ha ökat kriminaliteten. De är därför kritiska till förslaget och ser hellre andra åtgärder.
Nej, vi skulle ju inte stödja det förslaget. Det är andra åtgärder som behövs. Stat och kommun behöver göra bättre kontroll av utbetalning av pengar idag, för det är ju ett av de stora problemen, så är det. Och dessutom är det så här att skulle man återinföra revisionsplikten så kommer det att öka företagens kostnader med flera miljarder kronor per år, och det drabbar ju alla skötsamma företag. Så ska det handla om framtidens hus som är tänkta att bli virussäkra. Forskare på flera svenska universitet vill ta reda på hur man kan smittsäkra luften i exempelvis äldreboenden och restauranger. Den här studentlägenheten på Kungliga Tekniska Högskolan i Stockholm ser ut som vilken lägenhet som helst. Men det är också ett labb. Tanken är att man som boende här ska känna sig som att man är i en vanlig lägenhet. Men att vi kan kontrollera allting runt omkring då. Och här ska man undersöka hur hus kan byggas för att förhindra smitta. Ja, framtidens virussäkra hus bör ha en god ventilation så att det inte står still luft där virus och partiklar, bakterier och så vidare kan stanna. Det 4 år långa projektet heter Buildings Post Corona och är ett samarbete mellan Kungliga Tekniska Högskolan, Chalmers, Lunds universitet och Umeå universitet. Och här nere har vi då alla system som är kopplade till lägenheterna. Luft, el, vatten och allt finns här nere i källaren. Mängden luft per person är avgörande. Men att ha ventilationen i full gång hela tiden kan bli en dyr historia, eftersom det kräver ström. För om en student sitter här och studerar eller tittar på film eller någonting, så behövs det inte så mycket luft här egentligen. Och sen kanske det visar sig att det sitter en hel grupp här på 10 personer. Och då kan vi mäta med våra sensorer. Här det indikerar att det är en ohälsosam nivå av koldioxid till exempel i luften. Och då ökas ventilationen. Dessutom ska man forska på hur husen kan designas så att man inte möter folk i onödan. Till exempel med bredare korridorer och separata trapphus beroende på om man ska upp eller ner. Ställen där det är naturligt att stanna som uppmuntrar till att man sätter sig ner. Och där har man då bra ventilation ovanför så att partiklarna sugs upp. Dagens hus är inte gjorda för att minska smittspridning, förutom i till exempel operationssalar där det finns avancerade ventilationssystem. Men nu ser forskarna ett behov av att smittsäkra även andra hus, som äldreboenden, gym och restauranger. Det kan bli såklart en ökad kostnad med att man måste öka både ytor och tekniska system. Men det kan också finnas en stor vinst att vi faktiskt, dels de som vistas i byggnaderna mår bättre. Vi kan vistas i byggnaderna även under kommande pandemier. Så återstår vädret. Marcus, hinner du med lite nyårsväder i prognosen också? Jajamensan, vi ska ta en titt på hur det ser ut. Vi börjar dock med kvällen här. Vi har en del snöfall och regn som fortfarande berör flera platser här nu under kvällen. Men det kommer röra sig bort österut under natten till onsdagen. Och kikar vi på onsdagens väderkarta så kommer det vara ett ganska tätt molntäcke här i söder. En del dis och dimma kan förekomma. Det kan också lokalt falla något lättare regn. Det är ganska milt ändå som ni ser. Det är en 2+ grader här på flera platser. Och i gränsen då till den här lite kallare luften i norr så har vi också lite snöfall som faller till backen här över delar av Svealand främst då. I norr så är det ganska stabilt väderläge ändå, varierande molnighet. Vi bjuds på en del vacker sol och det är också betydligt kallare då, men ner mot en 25 minusgrad här allra längst i norra Sverige. Vidare ut i Europa så kan vi se att vi har en del ostadigt väder över de östra delarna av Medelhavsområdet, medan det är lite mer stabilt väder här över Iberiska halvön. Ute på Atlanten så har vi en del vädersystem som tar sikte mot Skandinavien nu de kommande dagarna. Ett område med regn här över Frankrike och Brittiska öarna som kommer röra sig in över oss under torsdagen. Och sen följs det också av en del regn här längre söderut som kommer beröra oss här framåt nyårshelgen. Tittar vi på Sverige igen och kvällen här, onsdagskvällen, så är det en del snöfall som drar in i norr. Annars så lugnt väder längre söderut. Men vi har det här regnområdet då som närmar sig från sydväst. Och det kommer dundra in här över södra Sverige under torsdagen. En del regn och en del snöfall. Och det fylls på också med ännu mildare luft. Ganska tätt molntäcke i norr. Enstaka solglimtar kan vi få. Och sen då framåt nyårsafton. En del regn där vi får över södra Sverige kan också vara ganska så blåsigt och milt i norr, en del snöfall. Men däremellan tror jag ändå på en och annan lucka i molntäcket. Tack Marcus.
Det var Aktuellt ser ni som vanligt klockan 9. Rapport tillbaka 20 över 11 ikväll. Vi önskar en fortsatt trevlig kväll.